Hej, vi ska ta och titta lite på hur man kan köra Linux i en virtuell maskin. Vi ska prova med VirtualBox som är då en populär gratis nedladdningsbar virtual machine manager eller miljö för virtuella maskiner. Det jag kommer att använda mig av, först ska jag förstås installera själva VirtualBox. Jag råkar köra Ubuntu Linux redan här på den här datorn som jag sitter vid. Så att där behöver man bara ge ett enkelt kommando, apt-install VirtualBox, och så funkar det. Kör man på Windows så kanske man behöver ladda ner en installationsfil någonstans ifrån. Googla efter VirtualBox så tror jag nog att ni kommer att hitta det. Sen har jag också laddat hem en installationsfil för Ubuntu 20.04. Det är den senaste Ubuntu-versionen som kom förra veckan. Och det är den jag tänker nu prova att installera i min virtuella maskin. Jag börjar med att starta VirtualBox. Och vad får jag då? Jo, jag får upp en ruta med VirtualBox Manager. Nu ser ni, nu har jag en massa virtuella maskiner här som jag har kört diverse tester i. Men jag klickar på New. Och så ska jag kalla det någonting. Och jag måste välja en ny grej att share. När jag klickar på New så får jag upp en liten ruta som heter Create Virtual Machine. Och vad matar jag in? Jo, först matar jag in ett namn på maskinen. Ubuntu 2004. Maskinen kan jag kalla den. Jag behåller alla valen som finns här. Det är ju Linux jag ska köra och det är 64 bitars Ubuntu jag ska köra. Jag klickar på Next. Jag ska välja minnesstorlek. Låt oss säga 8 GB. Jag har rätt mycket minne så att det går bra med 8 GB. Jag ska skapa en hårddisk, en virtuell hårddisk. Jag använder VirtualBox Disk Image, det förvalda. Jag väljer, låter det fortfarande vara dynamiskt allokerad. Jag vill ju att den ska bara vara så stor som faktiskt används. Den här disken kommer att bli en fil på min riktiga dator. Och eftersom den då inte tar mer plats än vad som faktiskt används, så drar jag till med 100 GB här. Jag väljer att kalla själva diskfilen för Ubuntu 2004 disken, bara så att ja, jag tycker det ser bättre ut att den heter disken och inte maskinen. Jag klickar på Create. Och vad händer? Jo, då skapade den en virtuell maskin. Och om jag nu går tillbaka till VirtualBox Manager så kan jag se att nu finns min Ubuntu 2004-maskin. Ja, den här andra som också heter Ubuntu 2004, det var en gammal som jag testade med förut. Men Ubuntu 2004-maskinen, ni ser att den är powered off. Så jag klickar på start för att starta datorn. Och vad händer då för någonting? Jo, det kommer upp ett fönster. Med själva maskinen. Men det finns också ett fönster till där man får välja startskiva, det vill säga nu vill jag ju så att säga stoppa in i CD-slotten den här CD-skivan, imagen som jag har laddat ner, eller sätta i USB-minnet som jag har kopierat över den på så att jag kan installera. Och då gör jag så här att jag väljer plus här. Jag ska lägga till en CD-skiva. Och
här kan jag då välja, och jag ska gå till det ställe där jag har lagt min ISO-fil med Ubuntu 2004. Den ligger på Big Slow Disk, extra padrone. Fel. Big Slow Disk CD-skivor heter den, och som ligger på Ubuntu. Och där har jag filen Ubuntu 2004 desktop AMD64.iso. Som jag ska använda och installera. Och att den heter AMD64, det är för att det är det som är arkitekturen som även Intel använder. Så det är inte för specifikt AMD-processorer, utan det är 64-bitars processorer. Så jag väljer den. Jag dubbelklickar på den. Då försvann den. Och istället nu så kan vi gå tillbaka till Optical Disk Selector. Den här, och då är det ju den där, nu är det en massa not attached här, filer som jag hade förut innan jag installerade om den här datorn. Men i och med att den här inte har något rött utropstecken så kan jag välja den. Så. Och då är det alltså den som jag valt som starta upp disk, och nu klickar jag på start. Och det som händer då är att den virtuella datorn startar. I det här fönstret då så ser jag att den håller på och installerar sig. Nu får jag nog inte riktigt med hela fönstret här, för att jag har högre upplösning i mitt virtuella fönster, min virtuella maskins fönster här, än vad Zoom spelar in. Men vi ser i alla fall att det snurrar här. Och det är ju för att vi håller på och installerar Ubuntu 2004 i den här virtuella maskinen som heter Ubuntu 2004-maskinen. Och här har vi nu fått upp, vi har startat Ubuntu i den virtuella maskinen, och jag kan antingen göra try Ubuntu och bara provköra, eller så kan jag installera, och jag väljer då install Ubuntu här. Jag får välja en massa saker om keyboard, och jag har ju svenskt tangentbord, så låt mig se var jag hittar Sverige på den här listan. Där, svensk tangentbord. Normal installation. Ladda ner updates. Om man vill kan man installera tredjepartsprogramvara. Det struntar vi nu. Nu tror jag inte continue-knappen syns på filmen. Men det finns en continue-knapp efter quit och back. Så jag klickar på den. Nu syns hela fönstret här. Och eftersom jag skapade en tom ny disk, virtuell disk, så väljer jag Erase Disk och Install Ubuntu. Så jag säger bara Install Now. Och den säger då, ja, varning, varning, du håller på att förstöra innehållet på disken. Det finns ju inget innehåll, så jag säger bara Continue. Jag får välja att jag är i Stockholm. Och jag ska kalla mig någonting. Jag skriver in testkalle till exempel. Och jag får välja ett lösenord. Banan är ett bra lösenord. Och så väljer vi continue. Och så jobbar den på här och installerar ett tag. Medan Ubuntu håller på och installerar sig här och skriver ut, visar lite reklam om hur bra det är, så kan jag nämna en grej som kan vara ett problem med VirtualBox, och det är att den använder virtualiseringstekniker som finns i processorn.
Och då gäller det att man har en processor som har stöd för virtualisering. Och att man också har slagit på det i bioset. För det är ofta avstängt som default. Så då måste man gå in i BIOS-setupen och ändra. Under advanced features brukar man kunna hitta virtualization. Och det måste man alltså slå på så att det är enabled. Och sen så är installationen komplett och man kan klicka på restart. Varpå datorn startar om. Vi behöver ta bort den här virtuella CD-skivan eller USB-minnet. Jag klickar på devices och matar ut Ubuntu 2004. Och sen klickar jag på enter. Och datorn, den virtuella datorn i fönstret här, startar om. Och så har vi då fått igång maskinen nu. Och jag kan välja att logga in som testkallen. Ni kanske kommer ihåg att jag skapade en användare som heter testkallen. Jag hade ett lösenord som var banan. Och så har vi vårt skrivbord här och vi skippar lite såna här grejer som den vill göra. Här nere så kan vi välja vad man ska starta och vi startar en terminal. Så, den fyller hela det här mycket lilla simulerade skärmen här. Och jag kan ge typiska kommandon som ls och mkdir och så vidare. Så, nu har vi en Ubuntu igång i en virtuell maskin här. Man kan också, om man bara ska ge kommandon, vilket vi kommer förmodligen att göra den här kursen mest om. Installera serverversionen av Ubuntu, då får man inget användargränssnitt utan då får man bara ett enda sånt här textfönster som man får jobba med. Det vill säga inget grafiskt användargränssnitt. Ett alternativt sätt till att göra allt det här, det är att ladda ner en färdig virtuell maskin som är färdiginstallerad. Och i boken Operating System Concepts av Silberschatz med flera så har de några sådana maskiner på sin webbplats som man kan ladda ner. Jag ska gå till den, inte bokens webbplats utan operativsystemkursens webbplats. Och så tittar vi på här, längst ner på hemsidan här på webben, så kan man ladda ner, antingen kan man göra det från bokens webbplats, eller så har jag lokala kopior här. Och om man vill då ha den modernare varianten som beskrivs i 10:e upplagan, som är version 4 av Linux-kärnan, så laddar man ner den här filen, OSC10. Man kan också, om man vill jobba med den äldre versionen av Linux-kärnan, som beskrivs i 9:e upplagan, så kan man ladda ner både 64-bitars version, och det var faktiskt så gammalt så att det fanns en 32-bitars version också. Men vi ska ta den här OSC10E. Så jag klickar på den. Och så skulle jag kunna uppladda den direkt med VirtualBox. Men jag sparar den istället. Och låt mig skapa en folder. Där jag sparar den. Och nu kommer det att ta ett tag att ladda ner den, för den är nästan 3 gigabyte stor. Det är ju en hel installerad dator även om den är virtuell.
Så, nu har vi laddat ner den här filen med den virtuella maskinen. Och så ska vi ta och installera den i VirtualBox. Och då går vi till File och sen Import Appliance. Och där får man då välja varifrån man ska ladda ner den. Och nu syns inte fönstret utan de bläddrar, tror jag inte. Vi får se. Kanske. Där hittade jag, jag vet inte om det syns på filmen här. Men man får bläddra sig fram till där man la sin fil, OEC10E, och så dubbelklickar jag på den. Och så kan man då bara importera den. Här, jag klickar på Next. Och jag säger import bara. Och så tar den en liten stund medan den importerar. Och vi har plötsligt den här nya installerade maskinen som heter OEC10E July 2018 1. Och att den heter 1 är för att jag hade en likadan från förra årets kurs som också hette likadant. Och jag kan nu välja att starta den. Och vi kommer att få upp ett litet nytt sånt här fönster med en virtuell maskin. Och vi ser att den håller på och skriver ut en massa saker medan den startar. Och ja, som ni ser, vi har en Linux installerad här och man kan logga in. Och nu kommer jag inte ihåg vad lösenordet, jag för mig att det var OSC eller något sånt där. Ja, det var det. Och då slapp man alltså göra installationen och allting finns färdigt. Slut för idag.